Onsdag morgon, vi är på Malmö praktiska gymnasium på Korsvägsgatan i Limhamn där det har brunnit. Och Viktor Svensson och Anton Nilsson, ni går på elteknikprogrammet här och kom till skolan nu på morgonen. Ja. Det blir ingen skola idag, vad tänker ni om det? Nej, det är tråkigt tycker jag att det har brunnit och ja, det är trist. Hur fick du reda på det? Jag fick reda på han av han i morse. Hur fick du reda på det? Ja, jag fick reda av det, min mamma som hade fått ett meddelande av en arbetskamrat som bor här i Limhamn som hade hört om det. Den här lägre byggnaden här bakom mig, vad är det som finns i den egentligen? Vad har ni för någonting där? Det är bilmekanikerna som håller på där. Det är bilar och annat. Har ni hört någonting om när skolan kan öppna igen? Nej, inte i nu, men de håller på att uppdatera så att vi kan få reda på det senare idag, men inte just nu. Vad tänker ni om det här då som har hänt? Ja, det är tråkigt att vi inte kan komma till skolan, tycker jag. Och att, ja. Ja, det är ju korkat att man gör sånt här saker, men sånt händer. Säger Viktor Svensson och Anton Nilsson, två av de elever som alltså inte kan gå till skolan här i Limhamn idag.